Öhman är först upp på den bollen och Hansson tvingas till en riktigt, riktigt bra enhandsräddning. På Antonssons närskottsförsök. Boateng samarbetar med Simovic, ger det möjlighet. Här kommer Jordan Larsson in framför Kramer. Jordan Larsson har varit framme två gånger. Men Smarrasons skott, så tar den, touchar och ger Jordan Larsson den här möjligheten. Bojanic, det där är en bra boll in i djupled, stressar Öhman, så lämnar över till Boateng som kan skjuta från det här läget, driver på, nu tar skottet i mål! Emma Boateng, 1-0 Helsingborg. Ingen gick på, Boateng fick vandra med bollen. Backar man undan och ger Boateng läget att sikta in 1-0, hans andra mål i årets allsvenska. Förlåt, tredje. Kalmar med Djouf, Sakpekidi som kan få ett fint skottläge även han. Oh, vilket mål! Vilket mål, det är kvitterat. Svärd jublar, 1-1. Och det är bara två minuter mellan målen. När Tobias Eriksson får ett ohyggligt bra skottläge. Och det utnyttjar han på det här sättet. Ett och det är hur snyggt som helst. Och här kommer möjlighet, kanske. Bollen på väg in i mål men räddas på mållinjen. Och det är inte slut än. Och då går den utanför. Magisk möjlighet för Tobias Eriksson att bli Svärds tvåmålskytt i matchen. Men helt fritt. Eriksson missar mål, men titta på den första möjligheten. Mattias Lindström lägger upp bollen, kommer också förbi och hittar in till Smarrasson. Smarrasson in, lyfter bollen i ribban. Boateng. Marcus Nilsson, hörna Helsingborg. Men ni kan inte klaga på målchanser. Mot David Elm. Tillbaka till bollen i målet. 2 och Kalmar i ledningen. Sakpekidis, 2-1 Kalmar. Och det andra målet från den unge Kalmarspelaren den här säsongen. Men titta på David Elm som pangar ner bollen med pannan till Sakpekidis och får öppet läge att göra 2-1. Antonsson. Antonsson. Och där går signalen och Antonsson kan jubla över 3 väldigt viktiga Kalmarpoäng. Och Svärd har vunnit på bortaplan i Helsingborg för första gången i sitt 6:e försök.